Olle, gå till fönstret. Bäng av vatten. Ser du han, Olle? Jo, han faller fortfarande. Bra, stanna vid fönstret. Mor, håll ett öga på väderorren så du kan ge mig vindriktningar sen. Ja, tack. Nu plockar vi ner han. Ja, ni hörde mig, kom. Bra. Ser du en pinbjörka som växer på en avsats eller är det förbi den björken? Kom. Olle. Han är förbi pinbjörkan nu. Ja, det är bra. Nu kom du snart att få markkontakt. Vad du gör nu är att du drar knäna upp med hakan och ställer skidspetsan neråt. Där tog jag mark.